God morgon! Det är torsdag och jag är i Leksand. Idag är det yrkesmässa. Det ska bli riktigt kul. Och vad är en yrkesmässa då? Det är som en liten vägledning för de som ska välja inför gymnasiet. Då får komma och få prova på olika yrken och träffa och prata med oss om de har några funderingar, några frågor och sådär. Så får de ställa dem. Det ska bli riktigt kul. Jag var med förra året och det var skitkul verkligen. Så klockan 8 som sagt, jag ska gå in och se hur det ser ut. Jag är lite mer brutal, ja. Sticker lite. Inte bra? Nej, jag ont. Inte ont? Nej, det är bra. En ben och ben heller. Så, kan du trycka där bort där? 5,2. Tjena. Det är också jättebra. Bra? Ja, jättebra. Det blir dags för lunch. Vi ska gå på Flybar, tror jag heter. Ligger väl på Tega Arena här borta. Tycker det går ganska bra faktiskt. Många kommer fram och frågar lite, har lite funderingar och frågar massa. Så att det är riktigt kul.
börjat tunna ur lite grann här nu. Så vi ska ta och packa ihop nu. Det har varit en väldigt rolig och intressant dag idag. Så att, det har varit skitkul. Vi har haft att göra kan jag säga. Klockan är 3:15 nu så vi ska ta och packa ihop. Så det blåser ut och bara helvete. Tittar man här så är det jättefint. Och så tittar man hit.